och välkomna till min YouTube-kanal och jag heter Alf och idag ska vi prata om... Innan dess så kommer jag tillbaka. Nu är jag tillbaka hörni. Så det jag ville säga var att jag läste nyligen nu på Facebook och det är ganska hemskt. Jo, det är som Star Wars-fans. Jag ska vara mycket Star Wars. Jag ska ta upp den här, det tar lite tid så vi ska se. Så vi kolla här om jag hittar något vettigt. Det tar lite tid, det får ni stå in med helt enkelt. Ja, det här handlar om en skådespelare, Carrie Fisher, är död. Hon blev bara 60 år gammal. Hon är mest känd för Leia från Star Wars, den gamla trilogin och den nya. Och den sjunde var sista filmen hon spelade in, om det inte var. Nu är den åttonde filmen som kommer ut nu i januari. Nej, jag säger inte igen, den kommer ut i januari, den kommer ut 2017, december. Men hon hade i alla fall, som det står här, hon måste bara läsa. Går vi rast vidare till det vi ska tala om. Det vi ska prata om idag är... Precis, det. Det har jag tänkt på för ungefär förra månaden att... Vad snön tog iväg. Det är liksom, det känns jättekonstigt. Snön har inte varit här och jag saknade väldigt mycket snön för att jag tänkte så här, nu kan man åka skidor, kan man åka skridskor, långfärs skridskor skulle jag vilja åka, men det kan man inte göra för det. Men i alla fall så, vad ska man göra om det inte finns snö helt enkelt? Om det inte finns snö helt enkelt, finns det alternativ man kan göra. Åk till Alperna, där har du snö, då kan du åka för dina skidor. Eller om du åker upp till Norrland, uppåt dit, så kanske det finns snö. Ja, då har du i alla fall tur. Men här i Stockholm finns det ingen snö. Nada. Så det jag vill säga med det här egentligen var att snön har varit borta så länge och snart 9 år och nu på lördag. Och det känns jättekonstigt att inte snön är alltså på marken längre. Och jag vill ha snö precis när man kollar. När du har varit ute och så firar 9 år så har det alltid varit snö utomhus och det är alltid kul. Det blir liksom en härlig känsla, lite mer skönare och varmare när det är så här ute grått. Och trist och ingen snö alls. Dock så är kanske kyligt. Men ingen snö. Då är det jävla åkigt om jag säger. Men vi ska vara glada ändå. Vi ska inte klaga så mycket. Men det finns folk som klagar på, så här, men på det här vädret. Folk vill ha snö. Folk vill inte ha snö. Folk vill ha sommar. Folk vill inte ha sommar. Så det kan gå så här. Vi människor är aldrig nöjda på något. Så i alla fall det jag vill säga. Imorgon kommer jag göra en ny video. Om inte jag gör en till idag. På någon minut här. Efter. Så ni får ta hand om er. Och se till att. Prenumerera på min kanal idag och ge en tumme upp för videon så ses vi på nästa kanal. Hej då!